things. 15. 1. Start. Kort vänster 6-60. Liten krön till varning. Vänster 5 över lyft. Sin inner. Till höger 5. King 250. Kort höger 5. Till vänster 5. 150. Och vänster 5. Nyper minus över krön. Till höger 5. 80. Och vänster över krön. Till höger 5. Minus 60. Vänster 6. 60. Och höger 4 plus. Över liten krön 40. Och varning. Kort vänster 4 plus. Nyper över krön. Omgående höger 3. 30. Vänster 4 plus. Öppnar halv lång. Nyper minus 50. Höger 4. Minus 30. Vänster 4 plus. Över liten krön 150. Förbi vägskäl och sten, vänster 3 minus smalt, 50, höger 3 plus 60, vänster 5 minus nyper något, här fram alltså 80, vänster 4 40 och höger 5 minus, öppnar halvlång över krön, nyper något, king 80, höger 5 minus 150, vänster 6 50. Och höger 6, 120. Litet krön 80. Höger 5, 100. Och vänster 4 minus vid vägskäl. Här alltså vänster, här vänster 4 minus vid vägskäl. 180. Och dubbel varning. Fartdämpare håll höger 80. Höger 4 minus 180. Förbi vägskäl, dubbelvarning, vänster 4, minus över krön, 60 och chikan, håll höger, 60, höger 5, 150, och varning, lite krön, vänster 2, minus, smal, till, höger 5, minus, super 4, plus, till, vänster 4 plus 30 och varning höger 5 minus dyper över lyft till inner smal 60. Vänster 4 minus till höger 4 plus över lyft 60. Vänster 4 8 och dyper 3 minus 30. Höger 5 50 hål och varning kort höger 3. Till vänster 60 nu. Nej, det var jävligt svårt att köra ska jag säga.